Det var ju fel på allting. Hunden, och det var exet och SL. Det var ju som att dejta ett glas beska droppar. Men Jenny, hej! Mikael! Oh my god! Älskling! Här är min kompis Jenny, hon har bott i LA i massa år och har precis flyttat hem. Ja, hej! Hej Jen, trevligt! Anna, LA, vad spännande. Ja, Jenny var min terapeut länge. Men sen blev det Hollywood. Sen blev det Hollywood en liten vända, men nu är jag tillbaka. Ja, terapeut. Skulle man ju behöva en nu. Alltså, Anna är nyseparerad. Ja, jag förstår. Men hon har börjat dejta. Ja, det är bra. Men det är mycket sämre urval nu när hon är så gammal. Mm. Alltså jämfört med när du var yngre. Ja, det är klart det är svårt. Ja, men det är ju så här, vilka män är singlar i hennes ålder liksom? Nej, men det är ju alla de här bittra frånskilda, de eviga ungkarlarna, alla impotenta, alla äldre incels som hatar kvinnor. Ah, fy fan. Ja, det är de du har. Ja, det är de. Det är de. Låter lovande. Ja, fast alltså, du glömmer ju en kategori nu, Mikael. Jo, nej men änklingarna. Nej. Jo! Det låter inte det väldigt deppigt? Nej men gud, alltså du ska ju träffa någon liksom vars fru dog för länge sedan. Så att, nej men så att de är past the grief. Alltså min BFF i LA, Marie, hon skilde sig från sin man. Dejtade, träffade bara massa douches. Och sen så träffar hon, nej men alltså, den här änkemannen då. Och jag menar, this guy, he is so fucking hot. Han är alltså 10 out of 10 easily. Och han bara så här... He adores her. Så jag säger bara det. Änklingarna, babe, that's where the gold is. Ah, okej. Okay. Ja, goldet vill man ju ha. Ja. Ja, det låter ju peppigt.